Välkomna till Tusen och en natt. Har ni varit ute och roat er? Jag själv har varit på dressyrkurs med min väninna Nicky här. Och vi har haft mycket trevligt, det kan jag lova er. Jag kan rekommendera alla hundägare att gå på en dressyrkurs. Jag har faktiskt bara fått låna Nicky för ikväll. Men vi har haft roligt tillsammans och jag hoppas att vi kommer ha fortsatt roligt i resten av programmet. Jag tänker bjuda er på lite amatörfilm ikväll. Och det här är ytterligare en av Mr. Peepers snuskiga filmer. Han är verkligen en ful gubbe. Här tittar han på när en tjej har det lite mysigt med sig själv. Och han hejar på med ivriga kommentarer. Och den som hör dem och förstår dem tycker nog precis som jag att de är i lite värsta laget ibland. Varsågoda. Det var den märkligaste dildo jag har sett, men den gjorde tydligen nytta dit den kom i alla fall. Nu är det strax dags för kvällens film. Och den heter Naked Came the Stranger. Ja, den kommer strax. Och det är sista gången den sänds i repris här i TV1000. Så att ni som inte har sett den förut får väl hålla er vakna och passa på att titta på den. Ja, den kommer nu. Nu blir det film. Om ni vill vinna veckans mjuka paket, jag kan avslöja att det är ett klädesplagg som man eventuellt kan sova i om man har lust. Eller prova på månadens sextest som passande nog avslöjar hur sexig man eventuellt är. Eller kanske bara prata av er lite på den erotiska telefonlinjen. Så kan ni ju ringa nu eller lite senare. Och veckans tävling är väldigt enkel för den som är intresserad av sadomasochism. Det gäller nämligen att gissa titeln på en klassiker i genren. Den är skriven av en hel grupp författare på ett franskt bokförlag, varav flera kvinnor, vilket ansågs mycket chockerande på sin tid. Nej, nu får ni inga fler ledtrådar. Nu får ni faktiskt försöka gissa. Kvällens film heter Wicked Fascination och handlar bland annat om svartsjuka och otrohet och otäcka saker som händer i en krånglig relation. Men den har ett lyckligt slut. Jag skulle vilja veta hur ni ser ut när ni sitter och tittar på Tusen och en natt. Och kanske i synnerhet nu efter att ha tittat på Tusen och en natts häftiga film. Ta fram kameran. Fotografera av er själva, det finns fjärrutlösare. Och sen kan ni maska bilderna, skicka in dem hit. Och den sexigaste eller roligaste bilden vinner en otroligt fin guldfärgad massagestav. Pris nummer 2 är en massagestav i silver och tredje pris blir en vanlig i gummi. Vi är mycket nyfikna att se hur sexiga och roliga ni kan vara.